Vi är på väg mot Oskarshamn för att köpa oss 2024s fetaste jäkla projekt. Vi ska backa banden lite grann så vi ska förstå vad det är som händer här. Jag älskar nya utmaningar, jag älskar nya projekt. Vi har gjort mycket saker på kanalen, alltså extremt mycket saker. Vi har rullat typ 60 bilar genom kanalen de senaste åren. Men den här next level utmaningen, eller vad man ska säga, ännu mer liksom unika utmaningen, den har inte riktigt funnits där. Jag har själv utvecklats jättemycket som person. Vi har byggt turbomaskiner, vi har byggt maskiner med insprut, vi har byggt förgasare, vi har liksom gjort den här grejen. Och nu är det då dags för nästa nivå på det här. Ni har ju såklart sett videotiteln. Vi är på väg till Oskarshamn för att köpa en Nissan Skyline R33. En four-door banger med Rocket Bunny Kit. Det är D2 coils runt om, det är Driftworks framvagn. Det är liksom en sjukt potentiell bil. Och för att kunna göra någonting riktigt häftigt med det här så ska vi göra något unikt. Men riktigt vad exakt det är, det kommer jag inte säga än. Utan först ska vi ta och köpa den här bilen. Här har vi den. En Skyline R33, eller hur? Jajamän. Och det här är då grejen. Att här finns det ingenting, så att här finns ju alla möjligheter istället. Men där står ju någonting som har varit i, eller hur? Berätta vad det där är. M62 har du suttit i en gång till och kört med. Men du har aldrig kört med det, eller hur? Hur länge sedan är det den? Sen den var i? Ja. Ja, det är säkert. Jag körde väl för 2 år sedan. Okej, men inte så länge ändå. Nej. Så sen är det ju lite lullull på den här också, eller hur? Det är ju... Vad sa vi? Driftworks? Driftworks framvagn med coils både bak fram då. Och så, förberedd för fuel cell, såg jag på någon bild. Jajamän, sitter AN-slangar runt och lite sånt där. Så fyrdörrad. Fyrdörras. Och sen... Högst ovanligt. Fullbur är det ju. Men vi vet inte vad det är för bur. Nej. Så det får väl någon, liksom, något proffs titta på i så fall då, om man ska tävla med den eller sådär. Då behöver man ju... Få någon certifiering på den. Men den här kan man ju rulla med som den är. Absolut. Ja, det är ju förberett. Hydraulkrycka och allt. Ja, just det. Är perfekt. Snappoffrat och... Ja. Vad är det? Snappoffrat till och med? Jag tror det i alla fall. Jo, men det är det ju. Dit kommer man in också. Ja, bra. Jo, med min, den här kroppen. Hur fan gör man här? Så. Vi är ju långt ner som fan. Ja, ni tog med snön med, så det är ju en kanon. Ja, pissväder har vi haft. Ja. Men du, den här lacken är inget att höra för, va? Nej, det är... Det är typ en garagelack, eller? Ja, kan man lugnt säga. Ja. Alltså, den är inte jättefarlig. Nej. Det är som liksom, helheten tycker jag ändå är vettig, men... Den gör så bra på långt håll. Ja, exakt. Gurra, du får backa lite, så blir det bra. Nej, sen har vi ju ett klassiskt Rocky Bunny Kit. No-name-kjolar, typ. Och vi har ju då Jonas på våran kanal som är jätteduktig på glasfiber, så att jag tänker att han ska få sätta tänderna i kanske och utveckla det här konceptet till något. Så har du ju laddning i luckan istället. Det är elbil ju. Är det laddning här? Ja. Det är ju CT-laddande. Titta! Jag tror att det är drev. Nej. Jaha. Sjukaste. Så det är bra förberett. Sen kan jag visa dig här också. Här är ju förberett för bränsle då. Där kan man åka fuelcell och vad vi nu vill ha. Vi köpte det här om dagen, så att vi köpte det till våran röda Beamer, va? Ja. Och så gick den inte i. Den fick inte plats riktigt. Alltså jag tänkte ha den långt fram och upp. Men där fick jag inte plats, så då... Nej, fan vad coolt. Lite papper och lite pengar så ska den här upp till Västerås istället för utanför Oskarshamn. Jajamän. Du behöver inte säga exakt vad det är. Nej, vi hör ju på hans dialekt att vi inte är i Västerås längre. Alltså. Nej, det här ska bli riktigt kul. Alltså. Småländska skogen. Det här ska spåra ur. Spåra ur ska det göra. Vi är på här någonstans. Vill du ta en bild innan vi drar eller? På ett projekt. Åker till Västerås. Precis. Jag tror på...
den är fet. Det finns ingenting att säga om det. Den är ju faktiskt, alltså Skyline överlag. Ja, jag har exakt. Haft lite super och grejer innan. 10 år sedan jag hade en Skyline sist. Åh, oh, fy fan. Så det är lite nostalgiskt. Ja. Men då var den 32. Ja, de behöver bli värda pengar med nu. Ja, jo. Det skulle jag veta när jag sålde den för 75 eller vad jag fick för den då. Men det är ju som min, jag hade en Supra, en MK4. Första jag hade. Den, det var ju en vänsterstyr, en Eurospec, singelturbo och manuell låda. Den hade allt. Ja, den hade allt. Men jag tror jag köpte den med smälld motor för 68 000. När är det här i tiden då? Det är 2016. Jaha. Så det är inte skitlänge sedan. Vad fan? Och sen satt i en halvsmin motor och singelturbo konverterare då. Så det var ju ändå 600 på hjulen liksom. Ja, det var inte dåligt. Nej, men den sålde jag för 340 000. Och det var ju luftfjädring och allt. Vi stod ju på Elmia med den. Jaha. Ja, visst. Nu blir det så där. De här banden är så jävla slut. Jag ser det. Du ska inte låna ett. Snart klar. Avlastad och klar. Ja, den har faktiskt fått gömma sig här i... Jag skulle säga att det har gått hela... Det har gått typ 4-5 veckor. Eller? 4 veckor i alla fall tror jag. Ja, det måste ha gått 4 veckor alltså. Hur ska vi lägga upp det här? Utan att det låter dumt. Musten har gått ur mig lite grann. Först och främst vill jag säga att det var världens skönaste säljare, han var superärlig med allt, så att vad vi än säger just nu i den här videon så har det ingenting med säljaren att göra. Han var klockren, han var helt ärlig och allting. Men vi har ju köpt den här utan papper. Och den risken var jag villig att ta, det var så här, det kom ut en Skyline på Marketplace för 25 000. Då köper man den. Nu var ju det längst bort i hela Sverige, men ja, man köper den bara. Vad ska man göra med den? Ja, men det löser man sen. Det var ett kul steg in i 2024 att köpa en Skyline. Det fanns inga papper på den. Men det fanns ganska vettig historik på den. Och beryktades att det fanns papper någonstans i Sverige. Att en tidigare ägare någonstans satt på ett par papper. För att i typ, jag tror 2 år. Eller mer kanske, har det gått på som driftingbil. Men då är det ingen som vill ha papper. Man slänger i fullbur. Det har varit någon BMW 8 i den här. Den har sett ut, den har varit postnordlackad och så vidare. Jag och Gurra drog igång en superinsats i så här, vi ska hitta killen som importerar den här till Sverige. Arne på Bimmers of Sweden har varit med och hjälpt oss att jaga chassinummer. Gurra har setat och på garaget och googlat runt och försökt hitta den här. Och gamla ägaren som vi då köpte den här av har också hjälpt oss med kontaktuppgifter till tidigare ägare. Så vi har jagat och jagat och jagat och dagen är här. Vi fick tag i han som tog in den till Sverige och den här är skrotad i Polen. Så den här bilen kan vi aldrig få till gata igen. Och grejen var att när jag fick det här beskedet för några dagar sedan så blev jag frustrerad, jag blev ledsen, jag blev irriterad och började liksom... Jag började jaga runt efter papper på någon annan Skyline. Jag började liksom, jag tänkte vi måste få in den här till gatan. Alltså, vi har investerat för mycket tid och liksom vi snackar med Custom Motor Show och Bilsport och alla utom YouTube, alltså alla folk bakom som är med och hjälper till visste att det här var på gång. Och nu var det liksom som en kniv i ryggen och bara så här, du kan aldrig få den här till gatan. Och alltså jag visste ju någonstans att risken fanns, men jag ville så gärna få den till gatan, så då vi till och med pratade om att pappra den helt enkelt. Och då fick jag dra i bromsarna. För att det är superolagligt. Man gör inte sånt. Och jag fick nästan undersöka mig själv. I så här, varför var jag så himla hetsad. Och började liksom jaga efter nödlösningar. Vad var det som gjorde att jag... Vad hände liksom? Så jag var tvungen att bromsa upp lite grann. För grundidén var ju bara att bygga en cool Skyline och liksom ta kanalen till nästa nivå. Och det spårade ur lite, helt enkelt. Eller hur, Alex? Ja. Jag var helt... Ja, men jag ville så himla gärna. Lång historia kort då. Hur kommer det sig? Jo, den här importerades för bra många år sedan till Sverige.
om jag minns det rätt nu. Det är inte säkert att det här är helt hundra, men jag fick det på Messenger för några veckor sedan. Men jag tror det var så här. Den kom till Sverige, till Göteborg. Från Göteborg skulle den köras upp till Stockholm för ursprungskontroll, registreringsbesiktning, ni vet hur det, ja, hela den här importgrejen. Och på vägen till Stockholm så rasar maskin. Så att bilen kommer aldrig till en ursprungskontroll. Det görs aldrig någon registreringsbesiktning. Det görs aldrig någon sån här första med intyg och sånt här. Det sker liksom inte, utan bilen blir stående någonstans. Och på något sätt då, papperna gick tillbaka till han som exporterade den. Och han tänkte, vad fan ska jag med det här till? Så han skrotade det liksom. Killen som fick tag i den tänkte, jag lägger in någon coolare motor. Och ja, kör drifting med den helt enkelt. Så där står vi. Den här bilen, den existerar inte. Den existerar inte för gatan. Så det går ju att köra bana. Det är fullt lagligt att bygga en banbil och grejer. Och då var det så här, ja men ska vi bygga en cool banbil då? Och så typ så här, så kanske man smyger ut den på någon bilträff eller något. För jag gillar bilträffar. Men att köra något så pass oregistrerat på vägen. Alltså vi snackar inte obesiktad, utan den här existerar inte ens. Och har polisen då internationella datasystem, då kan de få fram att ja, men det här chassinumret är skrotat i Polen för 8 år sedan. Det går inte. Nej, att försäkra, det går inte att, det går inte att göra någonting. Fatta då att sätta den här i ett räcke, eller i värsta fall vara inblandad i en olycka med någon. Så i typ en vecka nu så har jag tänkt, vad ska hända? Elmia är typ 8,5 vecka bort. Allt bara känns kaos. Jag ville verkligen starta året med en banger. Det är 10 år sedan jag byggde Skyline sist. Vi hade tänkt motorswappa, för här är det tomt, till något skithäftigt som typ inte har varit gjort innan. Men nu känns det väldigt långt bort. Tills att en kille hörde av sig till mig och sa att han har en bil som jag borde titta på. Till ett vettigt pris. Som skulle kunna platsa på kanalen och till Elmia och så vidare. Så den ska vi kolla på i nästa avsnitt. Och det kommer bli årets banger alltså. Det finns ingenting jag kommer att investera så mycket tid och pengar i. Den här ska inte försvinna. Den här kommer också bli en del av allt det här som är på gång. Det är alltså, det är en sån jävla karusell på gång. Så jag vet inte ens, vad ska jag, missar jag någonting här Alex? Vad händer? Jag tror du har fått med allting. Det har liksom pågått så mycket utan att, alltså när man sitter och letar chassinummer på Car Vertical, det filmar vi ju inte, utan vi liksom... Ja, det har varit sjukt mycket research behind the scenes. Det är därför filmat pålastning och sen bara rätt in i garaget. Mm. För det tog liksom stopp. Ja. För det första som hände var ju att vi funderade på, vad är det vi vill göra med den här? Vill vi bygga en driftingbil? Ja, men vi har ju Vimern. Alltså, hade det varit coolare att bygga någon cool gatbil? Och ska man bygga amatörbyggt fordon? Alltså, du vet, det är massa frågor. Men jag känner att, för det första så gillar jag inte att bryta mot lagen. Alltså, hålla på och pappra grejer, och det är fan sjukt sketchy. För det andra så är man ju offentlig, så man vill ju att det ni får se är legit. Så den här snubben som hört av sig nu, han har en bil som är legit. Men den är sjukt långt ifrån en bil ens. Ja. Vad vi har sett på bilderna så är det ett plåtskal. Ja, det är ett skal. Som har varit krockad vänster fram, tror jag. Jag kan inte säga mer än så. Men det jag kan säga är att vi kommer till Custom Motor Show 2024. Påskhelgen. Elmia Hallarna är nere i Jönköping. Och vi kommer med oss en sån jävla banger, så att det är helt sinnessjukt där. Och vi har sjukt många sponsorer som är villiga att stötta oss i det här, vilket vi är sjukt tacksamma för. Vi har alla er följare som tittar och gör det här möjligt. Och det här kommer vara det största projektet jag har tagit mig an i hela mitt liv. På 8,5 vecka. Så till nästa avsnitt. Eller vad blir det? Klippet som kommer efter det här, blir det att droppa vad vi, eller vad du har köpt? Jajamän. Ja. Vad kan vi ge för tis? Mer än att liksom... Vad ska man ge för tis? Jag vet inte.
Eller ska vi säga vad det är? Det är en annan skyline. Kom så drar vi och hämtar en till skyline, yes. I nästa avsnitt. Prenumerera.